Man är rädd för en pandemi. Handen på hjärtat. Vi skiter i fåglar, men vi skiter för fan ännu mer i pandor. Det är liksom, ska jag gå och vara rädd för det? Jag har aldrig sett en panda i hela mitt hela liv. Det svenska folk har talat näst mest om under veckan som gått. Hela 75% svarade fågelinfluensan. Ja. Rädsla för pandemi. Och då är det sån jävla panik för den här fågelinfluensan. Gör som vi gjorde med HIV. Vänta med paniken tills vi vet vilka som blir drabbade. Brukar du känna vad då? När han tränger in i mig. Du börjar få se bilder ur det som händer. Är det något speciellt du tänker på? Vad är det för någon hund vi snackar om? Jag har fått såna jävla bilder. Ja. Dra in båtsman i det här. Det kan ju sitta barn och kolla. Det är stora Sankt Berna som är romtunna. Och så ovanpå henne. Det är ju fan förbjudet. Först och främst är det äckligt. Nej, du är sjuk. Va? Och nu är det jag som ska sitta och känna mig dum. Vad fan har ni hittat den här? Tycker du att det är rätt att homosexuella ska få... Nej. Vet jag... Det ska vara så jävla politiskt korrekt. Jag sticker ut näsan och säger nej. Det tycker jag inte. Fan inte. Vad då förresten? Tycker du... Vad tycker du om hockeyslutspelet, Kristoffer? Jag tycker att det är ett jävla skit. Jag har inte, kan inte säga något kul om det, men jag tycker det är ett jävla pack. Jag tycker det är fascister, de har gjort fruktansvärda saker mot mänskligheten. Eller snackar vi om hockey? Okay, jag tror vi snackar om sametinget. Vad är du mest rädd för? Liten ledtråd. Jag behöver ingen ledtråd, utan jag vet inte. Nej, jag ska gissa vad folk har svarat på att de är mest rädda för, eller hur? Jag tror att om det fanns en drake som var typ 20 meter lång och hade så här gifttänder som var en meter långa och så fick man AIDS och man bara tittade på den, då skulle folk ha snackat om det hela dagen, men det finns inte. Och nej, men jag vet. Jo, men säg ledtråden. Jag kommer inte på. Det är så jävla fel fokus, alltså med maten där just, med att man skjuter älgar för att käka upp dem. Alltså om en jägare säger till mig så här, att vi skjuter älgar för att få mat. Då tycker jag det låter ungefär lika trovärdigt som man säger, vi bränner sprit för att kunna tvätta sår. Nej, jag tror inte det. Fast om... vi skjuter älgar för att de ställer till med skit i trafiken, det är ju hela saken. Ja. De är as. De är riktiga jävla as. De går ut i vägen och står där och väntar på att ska komma en liten barnfamilj och ställa till med en trasig släkt. Det är vad de har i siktet, de där jävla älgarna. Står och väntar på att ska komma en liten gammal Volvo och köra rakt in i buken på dem. Och alla ska bli skadade. Står de där och skrattar gott varenda jävla älg i hela skogen. Bara, åh, nu har vi förstört ett människoliv igen. Varför de har byggt en pytteliten smal asfaltsväg. Det var en jättestor skog. Ska vi hämnas i all evig tid? Jävla svin. Förlåt. Vi går vidare. Har du märkt av kriminaliteten i... skogen? Ja, jag gick igenom. Det här är ju 40 år sedan, har jag glömt. Det här är ju 40 år sedan, det har jag glömt. Vad fick han för fråga? Hur styckar man bäst en kropp? Jag tror att det är enkelt. Jag tror att det är så här enkelt. Vad gjorde du för 40 år sedan? Jag kommer nu att visa er bilder på sex personer som har förekommit i de här... Sex personer eller sex stycken personer? Sex
personer. Om man menar sex personer och säger sex personer, då är det uttryck för att man inte vet att man måste skriva ihop ord. Och det är, ta mig fan, det allra värsta jag vet. Särskrivning. Särskrivning. Jag har jobbat som lärarvikarie. Hjälpte killar att skriva uppsats. Då satt en kille, då hade han skrivit så här, ta mig fan, det lilla A, förlåt. I en bok så här. Som är lika mycket värd som alla andra. Han är lika mycket värd som alla andra, men han har skrivit, lama djur spottar folk i ansiktet när de blir stressade. Nej, det är inte så att om man ser en häst och så går man fram till den och så bara, är du död eller? Och så bara håller man på den, tar på den så här, nej den är varm men den ligger helt still. Och så bara kollar man så här i ögonen och så rör du sig pytte lite liksom. Man bara, vad fan, du är lam eller hur? Man ser någonting, man svarar lite så här i ögat, bara, jag är lam fucking häst. Och bara okej, okay. Och så tittar man nära och då blir hästen stressad och bara... Nej, så är det inte! Nej! Här tänkte jag att ni skulle se bilder på sex personer. Som dessutom är kända. Och sen kommer jag att ställa frågor till panelen. Har du lust med en weekend i helvetet och brinna där och det är bara jävlar överallt och världen runt omkring det är som napalm. Som man var inne i ett hus där allt är penslat med napalm och det bara... Och så ljus mot den här eldbakgrunden tecknar sig en mäktig dödsfågel. Nej. Nej. Tecknar sig en mäktig dödsfågel. Det är nämligen på pricken. Det är poäng. Rymden. Varför rymden. Lag konstant, kom igen nu då. Kom igen nu. Tvättar du händerna innan du? Tvättar händerna. Och vilket gör du i sådana fall först? Hur tänkte du då? Äger du fler än fem? Bananer, så har du en klase. Det är okej att tillrättavisa barn med en... Tortyrmetod från medeltiden utan att gå igenom den historiska bakgrunden. Om du får för lite sex, vad är skälet? 100%! Vad är skälet? Hunden står inte still. Fan. Ja. Jag vet inte vad de har frågat för tidning den här gången. Det kan ju vara vilken... Åsnor är också en jävla på att gå iväg mitt i allt. Men, förlåt mig, men för precis en vecka sedan, förra fredagen, så satt jag här och sa rakt in i kameran, pilla inte in grejer i rumpan. Sov inte med saker. Det är ofräscht att sova med saker i rumpan. Ja, du sa så här om termometer. Har man termometer in hela natten, då är man inte ute efter sin temperatur. Så sa jag. Och sen så följde jag upp det med att säga att sov inte med grejer alls i rumpan. Ja. Ta det en dag. Så får de för sig in i Big Brother-huset att de ska sova med godis i stjärten. Ja, men det var... Och nu säger jag, rök aldrig inne i fyrverkerilådan. Det måste ju nästan vara det absolut tristaste med att vara självmordsbombare. Om bomberna smäller innan man har kommit fram. Då får man ens komma till paradiset då? Det är tveksamt. Jag skulle tagit den här dyra snubben som kunde göra schysst. Vad fan ska jag vara så snål för? Inte igen. Då står han med en rökryggsäck liksom. Han känner sig dum. Jag vet, han ryker. Det är ett bestämt sätt. Det är mitt sätt att protestera mot Israels ockupation. Ja. Jag släpper ut rök på den här bussen. Jävla. Nu hostar ni, va? Här uppe i dubbeldäckan. Bara, hostar ni där nere? Bara, no, it's nothing. Alltså, och går ner igen. No, it's nu, nothing. Nu, hostar nu då, jävla London idiot. No. På vilket sätt bör man inte få avbilda Jesus? Mm-hmm. På vilka sätt bör man inte få avbilda? Jag tycker det är Jesus skända gravar. Han skändade graven själv, ja. Nej, men det borde man inte ha. Han gjorde det. Ja, han gick ju ut till egen grav. Bort med den här stenen. Jag bryter griftefriden här med och kommer ut. That's rude. Ja. Säg. Och det var inte enda gången. Säg igen, Hamlet-tolkaren. Jag bryter griftefriden här och kommer ut. Jag bryter griftefriden och kommer ut. Bröt han lite. Hallå, jag är Jesus, jag kommer ut igen. Nu är jag inne. Nu kommer jag ut lite igen.
Jag har brutit griftefriden 6 gånger idag. Han är värst. Ja, men han gjorde det flera gånger ju. Han väckte upp Lazarus efter 4 dagar eller något. Lazarus, död? Upp och gå. Nej. Upp och gå. Har jag sagt det? Nej. Har min pappa sagt det? Ja, men nu har han ändrat sig i sådana fall.